Fast det kan jag har träffat för länge. Det var idag så ville min innersta impuls verkligen visa medkänsla. Du måste hjälpa mig på något vis. Samtidigt vill jag trycka upp 2 blyertspennor i näsan på henne. Problemet är att jag har sjukt otur i spel. Jag kan ju inte... det går ju inte annars. Och lite piller eller något hjälp. Ja, lite måste du väl få hjälp. Jag tror du måste förbättra oddsen. Hur då? Skriv... Visa medkänsla på 1 och 3 och 5 och 4 till exempel. Och sen andra impulser på 2 och 6 bara. Men vad fick dig att gå från att krama tanten till att gå in till begravningsbyrån? Trösta. Du sa ju det. Att jag skulle trösta. Det var du som sa det. Trösta. Och kärringen blev ju glad, eller hur? Sen frågade jag dödgrävarna inne på byrån hur de kom i kontakt med sina kunder. Internet, tydligen. Sen tog jag lite egna initiativ och så fick jag hjälp av grannen, du vet, som jag... Ja, jag vet. Han från torkskåpet. Exakt. Fan. Tröst funkar. Vet du varför? Det är jävligt osvenskt. Får du lov att vara en kaka? Ja, vad du har bakat och stått i. Nu vad för min skull. Vilket besvär du har. I rätt ordning. Du måste ta kaffebrödet i rätt ordning. Ja. Vad är det jag har lärt dig? Det finaste. Först. Sist! Men ta det finaste sist. Du börjar med det enklaste. Ja. Ska det vara så svårt att lära? Nej, men förlåt. Här har jag stått i bakdegen hela dagen. Men lite... Släpat och slitet. Förlåt, min lilla duva. Vi tar om det. Vi tar om det igen. Nej, men vad du har slitit. Det är inte kloner. Oj, bakat och stått i när det svea kalas. Då är det fint, min sand. Det må jag säga. Vilket kalas det blir. Och porslin, vilket porslin vi har tagit fram. Det är inte klokt. Jag blir så... Här ska vi ta en enkel kaka. Här, så, oj. Svea. Och kalla mig mamma. Ja, mamma. Kalla mig mamma. Mamma. Mamma, det gör ont. I många år så klagade jag på sprängande huvudvärk. Ofta gav det sig till känna när jag skulle gå och lägga mig. Men så skilde jag mig och träffade en man som jag ville ligga med. Huvudvärken försvann och som ett brev på posten fick jag en könssjukdom. Men den gick bort med Clozifaridem. Clozifaridem hjälper varje gång du har haft lite kul. Käften! Clozifaridem. När det rycker i jycken. Patienten upplever sig som osedd och otillräcklig i sitt umgänge med andra. Kompenserar den här osäkerheten med att utagera och söka bekräftelse. Men vad är det frågan om? Ja, du kan prata svenska. Ja, det var ju roligt att höra. Ja, du kanske undrar vad en sån som jag gör här. Vi kan berätta helt kort för dig. Jag håller på att gå igenom en fuktskada som har skett här i väggen, tydligen enligt vissa. Så nu måste jag bara upp det här och tömma ut all fukt och allt ägg. Det är jätteviktigt. För att väggar kan man inte lita på. Ursäkta, Clemens, men jag arbetar och det här är konfidentiellt. Konfidens är hoppsan. Ja, fina ord kan man slänga sig med i alla fall. Det är bra. Hemligt. Det här är hemligt och jag måste få arbeta i fred. Skaffa er ett liv. Om 15 minuter måste du vara ute härifrån, för då kommer min patient. Då kan jag jobba med lura på, så hör inte jag någonting. Så där har jag inte ett dyft. För ursäkta mig, jag är lite gammaldags och trivs på jobbet. Det ska man inte göra. Man ska ju skämmas och få liggsår och må dåligt. Men nu har jag ingenting förutom mina egna tankar. Jag rådnar redan. Kör på. Ska jag berätta kort, för
Nej. I was looking for the real thing, wasting my time, I was searching in vain. And now I'm happy again. It was so hard to find, now I found it, now I'm so happy. Inga Maj, gud vad roligt. Varsågod och sitt. Tack. Sätt dig. Hej. Hej. Hur är det? Det är ingen bra. Jag har en rökknöl här på handled. Inga. Stack. Är det farligt? Behöver inte vara älskad, Inga Maj. Det behöver inte vara. Svettas du när du går i trappen? Ja. Och du har valkar på hälarna? Ja. Och du känns inget konstigt alls när du kissar? Nej, nej. Nej, åh gud! Det är cancer, jag vet att det är cancer och du vill inte tala om det. Jag orkar inte bara, jag går nu. Nej, gå inte Inga Maj! Nej, gå inte Inga Maj! Inga Maj! Inga Maj! Gå inte! Inga Maj! Hon hade ett antal irriterande myggbett för fan. Ja, det är väldigt lätt att säga med facit i hand. Jag måste sjukskriva nu. Annars får jag Socialstyrelsen på mig. Jag vet att du satt i möte, men det är bråttom nu. Det är viktigt. Jag är jättetacksam. Det handlar om tröst och sorg, va? Örjan, The Undertaker. Black Bindefeld. Nej, för fan, du får inte skriva det. Skriv inte Black Bindefeld. Det var jag som sa det. Det ska vara svart bakgrund. Tröst för den sörjande. Omsorg om sorg med Örjan Lax. Det är jävligt bra. Nej, för fan. Bekanta får rabatt. Ja. Ja, absolut. Jo, jag har ju fått anstränga mig lite grann ju, men nu tror jag det ska ordna sig. Lyssna, Lene. Man måste inte lösa alla problem själv. Låt mig hjälpa dig. Jag tackar för ditt erbjudande, men nu tror jag att jag har funnit lösningen. Ja, det är Benjamin. Ja, hej. Det här är doktor Etzner. Jag har lite goda nyheter. Vi skulle kunna operera dig nästa vecka. Skulle du vilja det? Oj. Ja, men verkligen. Absolut. Det vill jag absolut. Men vadå, är det någon som har hoppat av, eller? Ja, det är Aschberg. Han fick inte för sin chef. Oj, ja, men jag tar den tiden. Vad är det frågan om? Jag ska opereras nu. Jag ska bli kille igen. Nej, tack! Han ska inte ha någon sån där balle. Nej. Aha. Vi har det bra som vi har det. Ja, det har vi. Mm. Ja. Ja, nu går jag och diskar igen. Ja. Jävlar i gatan, folk hör av sig som fan. Jag tror inte du är mogen för att arrangera begravningar. Nej, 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 inte begravningar. Efterfesten. Det är den jag pratar om. Lite som Bindefeld, vet. Man fixar lite att dricka, lite att snacka och lite mood. Det kallas inte fest, Örjan. Det kallas minnesstund. Och det här kan bli väldigt, väldigt fel. Ja, ja. Vad fan, det är väl bra att öva sig på folk som behöver tröst. Dessutom är det för sent. Jag ska träffa på Spanjak här med ett par timmar. Jag ska lägga upp det hela. Farsgubben och kila vidare. Du måste ta det väldigt försiktigt, Örjan. Lyssna in och vara ödmjuk och se det här som en möjlighet att hålla tillbaka dina egna känslor och ta in deras.
Sörjande behöver närhet, Örjan. Nu tar vi det här i er takt. Jag lyssnar. Begravningen kommer ske i katolska församlingen. Och efter det, minnesstunden... Som ni inte orkar arrangera, det därför jag är här och styr upp det hela. Förstår. Var kom pappa ifrån? El Salvador. Viva la revolución. Assalamu alaikum. Vi är inga araber. Då tänker jag judisk begravning. Det blir ingen judisk begravning. Okej, okay. Där kanske ska ligga lite lågt med. Lite rasistiskt att gå runt och säga sådär. Men det är väl okej, okay. Stunder som dessa. Nedsteg. Vi är katoliker. Jag tänker piñata. Men latinotemat måste genomsyra alltihopa. Värdigt. Katolskt. Ja. Tex-Mex. Lider du av kraftig övervikt? Nej. El corazón! Jag ska inte göra er besvikna, jag lovar. Öppen kista. Det är ju efter jordfästningen. Ja, just det, exakt. Jag bara tänkte om ungarna kommer fram och... Talla på pappa. Det var lite ofräscht. Smittorisken och sådär. Men då har vi löst det. Det har ju gått lite tid, så att säga. Men... Somalia är 45 grader och sol. Gubben i lådan, vill du? Vem är du? Vad gör du här? Det blir en tvåa. Ja, om du verkligen är helt säker på att det är det här du vill, Benjamin. Ja, jag vill inte vara till besvär, utan tänk inte på mig. Jag klarar mig alltid, så det går bra. Så. Det blir så bra så det här så. Så, och så från Svea, liten, hon ville att du skulle ha den här. Slå på strömbrytan. El resurrección de la papa. Cerveza.
Fan vad ni är otacksamma. Jag måste till och fixa. Han var ju en sång- och dansman. Fan, nu kommer snuten. Vi drar hem till mig. Snabbt.